bandet, eller hur det blir. Igår var vi mellanband, idag var vi förband. Men det är kul att spela här, hur som helst. Mitt enda besök i Östersund skedde när jag var 13 år. Då var jag här med min far av någon anledning. Och om ni kommer ihåg Airwalk-skorna som alla skulle ha på 90-talet. Skateskor. Min far förstod inte storheten med dem. Vi skulle köpa vinterskor, det var ju som sneakers. Han försökte tvinga på mig såna här luttor och allt möjligt. Det var ett krig i det var ett krig i 2 timmar på stan. Till slut fick jag ett par Airwalk. Så jag har bara goda minnen från Östersjön. Faktiskt. Så jag hoppas det är så efter kvällen också. I'm finally out of luck, yeah, I don't need it anymore. Some say I lost my touch, well, you get what you're paying for. I'm on a losing streak. I'm on a losing streak. What a way to go, I've seen all I need to see. So how am I supposed to grow? Falling.